se om du buktar mot oss eller mot våra kollegor. Inget skjutit idag tyvärr. Sitter jag framför där. Ser ni jakttornet där? Ser ni kan. Okay. Där har vi ett jakttorn med någon i. Jag sitter cirka 200 meter bort. Och så har vi fritt att skjuta där. Hej hej, årets sista film eller video för detta året och vi har lyckats att fylla frysen. Tyvärr inte fått med på film när man skjuter och så vidare. Men, så är det ibland. Och nästa år så har jag faktiskt fått med mig en kille som ska vara kameraman. Ska vi hoppas att vi får skjuta lika mycket så får vi det på film också. Ta hand om er och skitjakt på er allihopa där ute. Och glöm inte att träna nu i lågsäsong. Så okej, en månad kvar med dovhjort och så, men annars. Ha det bra. Peace out.